I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Resultaten på intelligenstester fördelar sig så att den nedre kvartilen är IQ. Och då kan vi skriva ner det. Nedre kvartilen IQ lika med 90. Och övre IQ lika med 110. Bestäm kvartilavståndet, och då vill jag först bara lyfta upp formelbladet, för här har vi ju då något som heter lådagram här på sista sidan. Och kvartilerna har vi ju då, kvartilavståndet ser vi, och nedre kvartil har vi där. Nedre, det står ju här till och med. Och övre kvartil har vi där, där har vi, står det till och med övre. Och för att få kvartilavståndet, det som står där, så tar vi övre minus nedre kvartilen. Det vill säga vi får 110 minus 90, och detta är ju lika med 20. Så kvartilavståndet är 20, och sen i B-uppgiften, hur många procent tar IQ större än 110? Större än 110, om vi sa att vi hade 110 på övre, då är det den här delen. Och det här med lådagram, då är det indelat i 25% överallt här. Så vi har 25% där, sen har vi 25% här, 25% där och 25% där. Här har vi kvartiler, kvartar liksom. Och för det är fjärdedelar i här. Så i B då, då har vi ju då 25%, eftersom vi har mer än 110 och vi har 110 där. Så den här delen är ju då 25% som är över där. Så i B är det då 25%.